Voilà. Ja. Nu har vi sågat motorsåg. Hon vart bara sur. Till vem då? Och nu är det ett hår. Tänd lampan inne i hallen så vi ser någonting där. Ja. Vad effektiv är den där knappen under här? Ja. Ja. Hej Boman! Hej Forsberg! Nu är vi snart färdiga, nu är det bara kanske en halvtimme kvar. Ja. Vi ska snickra till och få till modellen på. Ja. Och få snyggt och då ska vi filma igen. Ja. Och se hur det blev. Ja. Jag zoomar ut bara. Och tunneln är klar. Nu är han en meter längre än vad han var sist. Det är inte så bra. Ja, det blir. Det har snöat lite idag. Man tror inte att det är busväder utanför. Nej, det här. Nej. När du träffar hålet där. Det är det lättaste. Det här är liksom, det är för vindstilla och varmt här. Det blir fint. Ja, jag väster skottar upp här nu så vi kommer på bokstudiet. Ja. Så får vi se om vi får skotta oss in sen direkt efter. Så pass fort går det ju. Ja. Det var bara ett par timmar sedan vi var här och skottade fram dörren, va? Ja, det är jag. Får se, vi var ut. Ja, 3 timmar sedan är det nog. Ja. Som vi var och skottade upp det här. Så att det går rätt fort kan man säga. Och där har vi lilla hålet. Ja. Ja, nu är vi här med den här lilla tunneln igen. Vi kommer inte ut. Det gick inte. Det gick inte. Varför mycket? Så det var gjort. Jag leker. Det vi har gjort nu. Det är att vi har tätat till det lilla hålet som var där. Så får det driva igen helt. Så öppnar vi imorgon med motorsågen. Så går vi igenom utifrån. Och då får vi kliva ut genom köksfönstret. För terrassdörren har också drivit igen nu. Så att vi tar det imorgon när det förhoppningsvis har lugnat ner sig vädret lite. Så får vi se om vi tar oss igenom. Då gör vi en ny framstötning. Okej. Okay. Ja. Slut för idag, tack för idag. Vi skulle knaka pulka från taket. Det är alltså ända upp till taket med snö. Över taket nu med. Har det drivit runt. Ja, som ni vet så har vi filmat en tunnel här förut. Det är den jag och Patrik nu ska försöka ge oss på att ta oss in i. Det var det vi höll på med igår kväll från andra hållet, men vi gav upp. Ni kanske förstår varför.